Mycket av det som framkommer i Kalla fakta ikväll, det har vi ju, folk som följer Expressen har ju redan kunnat ta del av detta, utan det här är ju någonting som vi har följt, och just Hanna Wigh är en person, hon är ganska ovanlig i partiet just eftersom att hon öppet har berättat om de här ganska då tunga sakerna. Redan förra mandatperioden så berättade hon om sexuella trakasserier inom partiet, och sen så finns ju den här ekobrottshärvan också mot Anders Forsberg. Riksdagsledamoten som nu har hoppat av sitt riksdagsuppdrag, där hon också var drivande. Så att hon är ovanlig på så sätt att hon har som pratat om det här öppet. Men då ska man ju också veta att hon har ju slagit larm internt och inte fått något gehör. Och det är det som Kalla fakta ikväll handlar om. Men hur är kulturen internt i partiet? För att man får ju höra såna här saker, och samtidigt så känns det som att det är lite locket på. Ja, det är ju, man måste beskriva det som en tystnadskultur inom Sverigedemokraterna. Och det är ju så för alla partier. Det finns ju som inga partiledningar som egentligen tycker om att man basunerar ut att det är massor med problem och missförhållanden i partiet. Men det viktigaste är ju snarast hur man hanterar det hela. Och min bild av det som har hänt är ju att Hanna Wigh till stor del har slagit larm internt, men inte fått något slags gehör. Och då har hon väl mer eller mindre känt sig nödgad att berätta om det öppet. Och då är det ju sådär att det finns en tystnadskultur. Det är många som drar sig just för att uttrycka sig i offentligheten, just för att man vet, eller man har god grund för att anta att man kommer bli bestraffad på olika sätt. Och det kan ju vara som subtila grejer, att man på olika sätt blir utefrusen, men också så att man kanske riskerar sin politiska karriär, man hamnar inte på listor inför val och sådana saker. Det hon berättar i de klipp vi får se från reportaget här, det är ju ett övergrepp, det är allvarligt. Har partiet inte gjort någon intern utredning alls? Om man ska gå efter de kommentarer som har kommit från partiledningen, så är det här då till stor del en nyhet för dem, och de påstår att de inte riktigt vet vem det handlar om och vilken tidpunkt det här ska ha skett och sådana saker. Hanna Wigh själv säger ju att hon inte har polisanmält, och att hon har gjort det för att hon har varit rädd. Helt enkelt, så att det är ju ett knepigt läge, och det är lite svårt att veta vem det är egentligen som vet vad och fick veta saker i vilket tillfälle.